Vi börjar väl som vanligt med Bamses signaturmelodi. Heja Bamse, starkaste på Bamse, men han tycker inte om att slåss. Dunderhonung, farmors dunderhonung, äter han för att bli stark förstås. Och kommer det en sluddig typ och ger en liten svag en nyft och laddar Bamse upp igen med dunderhonungen. Heja Bamse, snällaste på Bamse, lycklig den som har en sådan vän. På små kullar i några konstiga hus, där bor Bamse och hans vänner. Ikväll har gamla farmor förfest på Höga berget. Farmor ska precis berätta en saga för barnen, och där nere på golvet, där sitter Surre. Och där är Burre och Stollen. Och som vanligt när det är dags för en bok, så har vi också Teddy. Då sätter jag igång, säger farmor. Diplomanten Gustav måste skriva en berättelse om hur det var att vara student på Linköpings universitet. Han skriver om hur han första kvällen träffade den vackra Malin och blev förälskad. Men Malin är tillsammans med Karlfon. Åh nej, nu blir det trubbel, flämtar Surre. Lugn i stormen, säger farmor. Malin har just lämnat Karlfon och de ska träffas ikväll på korallen. Så stopp, iväg och festa med er nu, säger farmor. Först är det dansgolvet, ropar Teddy. På dansgolvet står redan Brumma och Michelina. Men vad nu, vad tar de sig till? Valencia! Bamse bestämmer sig för att fråga Nina Kanin om hon vill bonga. Då kommer Ola Grävling som vanligt ska spela hjälte. Nej, tyckte Bamse. När Ola Grävling gav honom en ordentlig kukblock. Annika Anka, Piggy Kott och katten Jansson står och dansar. Åh, vad det är roligt att dansa, säger Annika Anka. Men varför ser katten Jansson så road ut? Han har lurat i husmusen för mycket av det goda. Hick, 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 hick. Fixaresorkarna har en egen förfest. Eller ja, de kallar det visst för kick-off. Hur som helst är det dags att ringa taxi. Men i vargens håla, där står krysset sork och sprutar champagne på vargen. Sprut, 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 sprut. Alla barnen har druckit upp och det börjar bli dags att bege sig mot korallen. Hörru Skalman, har du biljetterna? Frågar Bamse. Ja, vad heter du då? Säger Skalman. Bamse, säger Bamse. Skalman börjar sakta bege sig mot skåpet där biljetterna förvaras. Kan du inte skynda på lite? Säger Bamse. Skynda är det fulaste ordet jag vet, säger Skalman. Så Bamse får vacker sitta lugnt kvar och vänta medan Skalman går med biljetterna. Här har du biljetterna, säger Skalman. Och Bamse skyndar iväg för att ge dem till de andra. Framme vid korallen är det lång kö. Släpp in oss, säger Ekkurre. Sen hörs ett förskräckligt oljud. Party! Det är en smått berusade glasspingo. Lille Skutt vägrar att stå i kö. Han går fram till vakten. Det är Pontus Kask.
Hörru, ställ dig sist i kön, säger Pontus Kask. Och kastar iväg lille skutt.